Hej allihopa, välkommen till en guide hur man får Born Key. Och ja, det är först när någon ser att få detta questet. Och jag kan säga att jag har stått här och försökt få detta questet, to kill the data miner. Vad är det, 5 minuter nu? Och nu har jag äntligen fått den. Så ja, vi ska börja med en gång. Då ska han kunna droppa en nyckel. En datamine kille. Nu ska vi gå in och leta efter honom. Så vi kör. Ja, han kommer droppa en sån här reset kommer han göra. Datamine killen. Som ni bara vet. Han kommer droppa en nyckel till ett vapen eller... Alltså born armorna droppar i alla fall till. Tror jag. Need more arcane power. Always wanted to find some of these. Så ja. Så där har vi hittat honom. Du bara går dit. Då ska han hoppas han kommer droppa den nu. Det skulle vara väldigt bra faktiskt, i första gången jag gör detta också. Här har vi honom. Vi ska se om han kommer droppa någonting. Jag glömde säga detta, att ni kan få Born Key på vilken difficulty som helst kan ni få det, men det är större chans att få det på högre bättre difficulty. Så jag kör på Torment där. Fick jag på första försöket. Så ja. Vi kan rulla fram igen. Igen. Ja, där droppar han Born Key. Som ni ser. Ja, och Born Key ska jag visa alldeles strax när de här är döda. Så. Så jag glömde ha den där showden. Så att jag kan teleportera utan att behöva döda dem. Där ser ni Born Key. Då är det Born Command eller någonting vad det heter. Så det kan vara till. Så typ om vi kollar här. Vapen. Born. Här. Där så här kan du göra. Och sen kan du göra den. Du kan göra showlen, som jag verkligen behöver göra, faktiskt. Nej, jag vet inte det, faktiskt. Så ja. Ja, men det var i alla fall guiden, så ja, vi ses i nästa Diablo-video, ska jag säga då. Och hejdå!